krav ställs egentligen på fritidsbåtar vad gäller kommunikation? Och vilken utrustning är du skyldig om? Det finns faktiskt inga lagkrav alls. Det är alltså helt okej att du bara har din helt vanliga mobiltelefon ombord. Men om du ändå vill jacka upp ett snäpp och förbättra säkerheten ombord, då är det en VHF-radio du ska skaffa. Och där larmar du på kanal 16, som är nödkanalen som alla är skyldiga att passa. Vi ska ta och jämföra mobiltelefon versus VHF-radio. När du larmar så hamnar du hos JRCC, som står för Joint Rescue Coordination Center. Och JRCC heter begreppet som finns i alla länder. Och i Sverige så heter JRCC Sweden Rescue, som lyder under Sjöfartsverket. När du ringer upp dem så kommer de att vilja veta två saker. Vad är din position och vad är det som har hänt? Om du säger det så kommer de göra allt som de kan för att hjälpa dig. Det finns ju även andra sätt att larma. I TSFS 2009-44, som alltså omfattar kollreg, väjningsregler och lanterner, där nämner man i regel 37, annex 4, 15 godkända sätt att larma. Men eftersom den listan är ganska förlegad så måste vi översätta den till nutid. Tänk också på att när du ser andra båtar, tolka allting som är konstigt som ett larm. Om det är någonting du inte förstår, ropa upp båten på VHF-radion. Om du inte har en sån, sträva mot båten tills du kommer inom ropavstånd. Brand eller rök är sällan bra tecken. Så om du ser brandrök eller orange rök, nödblås eller raketer, så kan det tyda på att en båt är i knipa. Stäva mot dem och se om du kan hjälpa till. Ovanliga ljud bör du tolka som ett larm. Kanonskott, knallsignaler, det kan ju vara en explosion. Eller någon som medvetet tutar SOS. Tre korta, tre långa, tre korta. Du kanske ser någonting ovanligt i vattnet. Det här regnbågsfärgade som kan bli av ett oljeutsläpp. Se om du kan se var det kommer ifrån. Och om det är en båt där, gå dit och se om de kan behöva hjälp. Att vifta med armarna däremot, det är lite knepigare. Om du ser någon vifta med armarna på ett stressat sätt, ja, då betyder det antagligen att de behöver hjälp. Men om du själv ska ge en nödsignal med armarna, då är det så här du ska göra. För det är det godkända och korrekta sättet. Och det betyder också att så ska du inte röra armarna om du inte behöver hjälp. Och utöver det här så finns det ju den här utrustningen som vi redan har gått igenom. VHF, SART, IPIRB, nödblås, handblås och raketer. Och givetvis så vore det bästa om du har alltsammans. Men vi anser att det går att prioritera även här. Om vi ska prioritera, då tycker vi att en VHF-radio och en IPIRB är det viktigaste. IPIRB:en jobbar ju mot satelliter och skickar ut din position och båtens namn. Och det här betyder ju att den funkar ju hur bra som helst var du än är på jorden. En SART, den syns ju bara på närliggande fartygsradar och det känns mindre viktigt för ett fritidsfartyg. Om vi skulle prioritera så skulle vi faktiskt även välja bort all pyroteknik. Visst, det kan vara bra för en helikopter eller ett närliggande fartyg att se rök eller bomber och granater så att de hittar dig lite bättre. Men kom ihåg att IPIRB:en skickar en väldigt noggrann position. Och sen när fartygen kommer närmare, ja, då pratar du med dem på VHF-radion.